Hej och välkomna tillbaka. Jag satte upp mitt hår alldeles för hårt. Det gör typ ont. Jag har faktiskt inte gjort någon frukost för att jag vet inte, jag känner mig inte så jättehungrig. Men jag gör kaffe i alla fall. Klockan är ganska mycket. Jag gick upp jättesent idag. Så, alltså vi ska ändå snart äta lunch. Så då tänker jag att jag skippar och äta frukost och får äta lunch istället. Precis gjort lunch. Äggmacka! Macka med en sån här äggröra grej. Jag skulle egentligen äta ägg med ris, men vi vill ha riset till kväll. Så jag tar macka nu också. Alltså Youtube är bajs. Richards. Det är fast. Den här dagen går bra. Jag hade typ ett sammanbrott. Jag har gråtit i typ 2 timmar. Bra dag! Jag tänkte att jag skulle göra saltlera. Jag gjorde det här förra året. Och så gjorde jag typ så här små stjärnor. Och sen så använde jag dem som dekorationer och slår julklappar. Jag tyckte det blev jättefint. Och sen så tänkte jag att jag skulle försöka göra några ljusstakar. Jag har en liten skål här som jag tänker att jag ska blanda allting i. 3 dl vetemjöl ska i. Jag tror att jag dubblar satsen för att jag ska göra ljusstakar. Och så blir det 6 dl salt. Så ska jag bara blanda det lite. Så jag rör först runt lite så här med sleven eftersom nu är det ju väldigt varmt. Så här har vi degen när den är färdig. Och sen så har jag även en sån här pepparkaksform. Som jag tänkte använda. Här har jag plockat fram lite såna saker som jag vet att jag kommer behöva. Jag ska även hämta kavlen. Den behövs också. Här har vi den. Jag vet inte helt hur jag ska göra de här ljusstakarna. Jag har en liten så här bild i huvudet på hur jag typ skulle vilja ha det. Typ där har jag en liten bas och sen så använder jag ett stearinljus för att så kunna göra hålet. Jag ska bara hämta ett glas med vatten. För om de så här spricker så kan man ta lite vatten och ta på sprickorna för att laga dem. Och jag vill ju liksom att den här ska se så här handgjord ut. Så tar jag bara bort ljuset. Så här har vi en ljusstake. Sen har jag tänkt att jag ska spraymåla denna med en beige färg som jag har. Och så har jag tänkt att jag ska ha ljusstaken på byrån sen i sovrummet. Här är allt jag har gjort. Det jag ska göra nu det är att jag ska göra hål i de här stjärnorna. För tanken är ju att jag ska, när jag slår in presenter och jag använder snöre, så ska jag sätta snöret igenom och så blir stjärnorna som en liten dekoration. Och sen så står det ju det att de ska vara inne i 3-6 timmar beroende på storlek. Och eftersom jag gjorde de här ljusstakarna så de är ju ganska massiva liksom. Så att jag tror nog att de behöver vara inne i 6 timmar för att bli färdiga.
Jag fick ta ut alla grejerna här för vi hade pepparkaksformarna där inne. Så nu har Siri flyttat in här. Jag köpte så här typ 15 kilo clementiner. En hel sån här jävla låda. För att det var såna här små clementiner. Och det är de jag tycker brukar vara godast. Men de här, alltså, åh. De här smakar precis som jag vill att en clementin ska smaka. Jag hade egentligen ett paket som jag skulle hämta ut på ICA. Men så ibland, vissa paket, när de hamnar i Postnord-appen så går det inte att legitimera sig med bank-ID. Och det här var ett sånt paket. Och jag hade inte med mig mitt lägg när jag var ute liksom. Så jag sket i det, jag får väl göra det imorgon när jag är ute och går istället. Det är i alla fall ett ICA-kort. För jag, alltså jag ser att gillar ju att testa på nya saker med hur vi handlar mat. Typ som att vi har månadshandlat ett tag, nu veckohandlar vi. Ett tag så beställde vi mat online och körde och hämtade. Nu har vi mest handlat på Lidl. Alltså så här, vi skiftar väldigt. Nu har vi i alla fall gjort så här att vi har slått ihop våra ICA-konto. Och så ska vi ha ett ICA-kort. Och så ska vi föra över vars 1000 kronor varje månad på det kortet. Och så ska vi bara handla på ICA. Så är liksom allting på det kortet. Och vi behöver inte hålla på att föra över pengar och sånt här utan... Eller jo, en gång. Men jag måste ju göra det varenda gång vi har handlat nu. Och så är liksom de pengarna där. Och så behöver vi inte bry oss så mycket om... pengarna när det kommer till maten liksom. Allting är klart och allting handlas i en och samma affär. Jag orkar faktiskt inte hålla på och handla på två olika affärer, för är det någonting jag hatar så är det att vara i affärer. Jag hade inte haft något problem med det om jag hade varit där själv, men nu är det ju alltid en jävla massa människor när man är och handlar, oavsett vilken tid på dygnet. Så då vill jag gärna så här, minimerade till en affär i alla fall, så går det lite snabbare. För nu när vi handlar så tar det typ så här 2 timmar att handla. Och jag tycker det är lite väl lång tid att lägga på att handla mat. Just det, jag skulle fråga er om en sak, och det är om ni skulle vilja i januari har jag tänkt då. Att jag kanske gör någon live. Jag har ju gjort en live innan. Där jag spelar Sims. Men jag tänkte att jag bara alltså. Gör en live utan någonting speciellt som händer. Om ni skulle vilja se det. Typ så här en måndag kväll eller någonting. Jag började ju på det här saltlergrejen ganska sent idag. Klockan är 5 nu. Och de har typ varit in i en timme. Jag kommer inte kunna bli klar med det idag. För att jag ska ju... jag ska sprutmåla ljusstakarna. Och det behövs ju först ett lager av så här primer. Och sen... så ska jag ha en beige färg och det kanske behövs 2 lager. Hej Emma. Sen så tänkte jag kanske ska göra lite så här svarta prickar på. Så det blir ett lager till. Och sen så ska jag ha sån här finishing spray på. Så det kommer jag ju faktiskt inte kunna hinna med att göra idag. Men jag tänker att det kanske vi kan göra nästa block. Sen med stjärnorna som jag gjorde, de ska jag bara låta vad som de är. För att jag tycker att färgen blir ganska fin när de ser ut som de gör. Och jag gjorde ju så förra året med julklapparna och jag tyckte det blev fint. Man kan ju göra vad som helst. Man kan ju sprutmåla dem, man kan måla med akrylfärg på eller någon annan slags färg. Alltså man kan göra allt. Ser man sig jättar ut. Kolla. Är du arg? Du är trött. Nej, men fantasin sätter ju bara gränser. Och det kan ju vara en jätterolig sak att göra om man har barn. För då kan de ju bygga ihop vad de vill. olika gubbar. Och man kunde göra, man hade kunnat göra snögubbar, typ tomtar. Man kan ju använda pepparkaksformer också och göra. En sak som jag kommer att tänka på som hade varit skitkul att göra. Det är att om man gör det här.
Använder pepparkaksformer och typ gör hål i dem eller någonting. Sen så målar man dem bruna och med lite textur och sånt här så att det ser ut som pepparkaksdeg. Och sen så tar man kristyr på. Så kan man ju använda de pepparkakorna för att typ dekorera i hemmet och sånt. Typ göra en girlang med pepparkakor eller hänga och sånt här. Ja, alltså man kan göra vad som helst. Och man behöver ju inte ens göra julgrejer med saltlerad, utan det kan man ju göra året om. Som ljusstakarna som jag gjorde. De är ju liksom inte juliga. Det är dags för oss att äta middag. Vi har ju fullt med matlådor, så det är ingenting som ska lagas i alla fall. Jag hade inte åkat laga någonting. Jag hade pizza. Nej. I would like some pizza. Pizza är äckligt. Vad har du gjort där? Har du söpet te? Jag tog ut detta. Oh. Vet du vad som jag har hittat där inne? Nej. Se. Här är min mat. Det är bara lite ris med lite... sås på, som är lite kimchi och lite avokado. Det är inte liksom, det är inte det vackraste man har sett här bakom här. Nej, det är det inte. Är det du som är ansvarig för fasaden? Nej. Jag och Seb, vi veckohandlade. Och vi köpte faktiskt en sak som vi har velat testa skitlänge. Alltså köket är kaos. Men jag orkar inte. Vi köpte faktiskt de här veganska ostbågarna. För jag frågade i en vlogg om de var värda att testa. Och flera av er sa att de var goda. För jag var lite så här orolig. Alltså ibland när det liksom försöks göra veganska grejer som är ost, så smakar det inte bra. Men jag Sebbe testade vars två igår. Bara för att vi så gärna ville testa och se om de var goda. Och jag tyckte faktiskt att de här var skitgoda. De smakar ju inte som ostbågar, för de är mycket sötare. Men jag tycker de smakar ganska likt. Det finns ju såna här snowballs som jag tycker är asgoda. Jag tycker faktiskt att de här påminner om dem. Jag kan inte stänga den dörren för att det står spritflaskor på hela golvet. Men jag måste tvätta pepparkaksformen. Och så behöver jag lägga tillbaka den här. Och så behöver jag sätta tillbaka den lådan. Och sen kan jag sätta tillbaka flaskorna. Så vi får se när det blir av. Inte idag i alla fall. Dags för clementin nummer 58 idag. Så här ser det ut här inne nu. Det är 2 timmar till. Sen så har det gått 6 timmar. Och jag kan plocka ut dem. Om 20 minuter så har det gått 6 timmar. Jag orkar inte vänta länge. Så jag ska ta ut dem nu. Så här ser de ut nu när jag har tagit ut dem. De var inte så jättevarma. Jag tror de är... helt härdade, även de här som är lite tjocka. Jag är så taggad på att spraymåla dessa och göra färdigt dem helt. Jag tror faktiskt de kan bli väldigt snygga när de är färdiga. Min tandborste är urladdad. Nu ska jag sova. Jag hoppas att ni har tittat om vloggen idag. Ni får ha det så jättebra, så ses vi imorgon igen. Hejdå.